och välkomna till Baka. Hej! Det är jag som är Paula. Och Alexandra heter jag. Och vi är barnbibliotekarier på Växjö stadsbibliotek. Om några veckor så är det dags för höstlovet. Programmet för vad allt roligt som kommer hända på biblioteket är nu färdigt. Gå in och kolla på vår hemsida eller på ditt närmaste bibliotek så får du reda på i detalj för allt kul som kommer att hända. Och i samband med höstlovet så har vi också chansen där man kan ställa ut sin egen barnboksvärld. Och mer information om just detta hittar du på till exempel våra bibliotek eller på vår hemsida. Så ta chansen och kolla på detta så du inte missar det. Och sen så ska ni få några stycken superduperdunder boktips av oss. Jag har läst en ny favoritbok, en sån där måste klappa på bok för att den är så fin. Den är så fin både i liksom omslaget men också berättelsen. Det är Annika Thors bok som heter Dit ljuset inte når. Det är tidigt 1900-tal och vi möter Johan. Johan är ett fattigt barnhemsbarn som har bestämt sig för att han tänker inte vara kvar i det här tråkiga, tradiga, gråa barnhemslivet. Han tänker rymma. Och han har kommit fram till att det kommer vara lättare för honom att rymma om han gör det som tjej. För då kommer de inte känna igen honom på gatan. Johan väntar in tvättdagen och på en tvättlina så tar han en klänning och en sköljett. Och sen så på natten så tar han på sig detta och rymmer bort från barnhemmet. Redan första kvällen så träffar han ett teatersällskap där han får jobb som påklädeska under namnet Johanna. Och Johans nya liv börjar. Men det är inte jättelätt att hålla det hemligt att man egentligen inte är en Johanna. Och att man är på rymmen, särskilt inte när det är massa poliser som är på jakt efter en. Vad har du för några tips om, Alexandra? Jag har denna zombiedjur, Hungriga hamsterns återkomst. Och Joe, han får en amulett av sin gammelmorbror Charlie. Och den här amuletten, den kommer från Egypten. Som Charlie har tagit med sig hem och den ser ut så här. Och man förstår nästan genast att det är någonting väldigt speciellt med den här amuletten. Men det förstår inte Joe. På kvällen så ligger han och han håller hårt i den här amuletten. Och så säger han sin högsta önskan högt. Jag önskar att jag kunde få ett djur, ett husdjur skulle jag vilja ha. Men han kan inte få det för hans mamma är allergisk. Och man funderar lite på detta och så lägger han ner amuletten och så somnar han. Men på natten, mitt i natten så vaknar han. Han hör att det är någonting som krafsar under sängen. Och Joe, han vågar faktiskt kika in under sängen. Och där under så får han se en hamster. Och den här hamstern, ni ser, den ser inte ut som en riktig levande hamster. Den är en zombiehamster som har återuppstått från de döda. Och han behöver Joes hjälp. Det är bara Joe som kan se den här hamstern som heter Klimpen. Och den ser ganska läskig ut, men den är väldigt rolig, den här boken. Och Joe, han beslutar sig för att, okej då, jag får väl hjälpa den här zombiehamstern då. Har det kommit två delar till? Stämmer det? Ja, det har det gjort. Två stycken till. Ni kanske har läst de här böckerna, eller så kanske ni har läst någon annan jättebra bok som ni skulle vilja tipsa om. Då får ni jättegärna kommentera här under. Och annars så finns ju de här böckerna att låna på våra bibliotek som vanligt. Vi syns på bibblan. Hoppas det. Hejdå!